Jaha, vi är på eftersök här. En som har skjutit på en gris här ute på denna vallen. Och det ska ha varit 4 grisar med. Och vi har varit framme här nu. Vi hittade inget direkt på skottplatsen. Men Betty sög i här på ett spår. Han och Verana. Och här är ju lite blodstänk i snön. Inte så mycket blod, men blod. Så vi har Rappo här i kortkoppel då, och Betty i lina. Ja, det är bra, Betty. Så spårar vi på här. Får vi se var vi hamnar för någonstans. Vad säger du, Rasmus? Ja, vi har spårat 500 meter ungefär. Det har varit lite rådjur och annat ute här på vallen med, syns, men rätt mycket och lite gjort med, ser det ut som. Men vi har blodet i alla fall med oss. En rätt stor åkerbit detta ser det ut som. Men vi får se. Jag får spåra på här. Då får vi se var vi hamnar. Det ringar lite här. Det är mycket gulnat här. Men det är mycket andra ljus som har varit här. Det är väl lite att sålla i. Nu ringer tillbaka. Ja, har vi spårat, jag vet inte, 600 meter ungefär. Och blod här i snön. Betty, det var inte så mycket blod ut på åken faktiskt, inte så. Så vände Betty på ett ställe, spårade. Nästan tog ett lite vind och gick, så vi litade inte rätt på den, så vi gick faktiskt tillbaka. Men det har varit jävligt mycket rådjur och annat ute, så det var lite svårt att spåra för han. Men sen hittade vi så, han hade ju rätt faktiskt. Och här ser vi verkligen hur blod. Han har krupit in här under ett staket. I ett lärkhängn. Så nu får vi överväga lite hur vi ska göra. Jag vet inte hur det är med ingångar och övergångar över hängnet här. Men här har han gått in i alla fall. Nu är frågan om han är här inne eller om han har gått igenom. Men vi ska nog ta en liten sväng och kolla om vi kan komma in på insidan. Ska vi se. Helst vill vi ju spåra till legan då. Vi har ju antagligen en lega, från vi har ju konstaterat. Ja, det är ju magträff, det ser vi. För vi har hittat maginnehåll här. Det luktar lite magen här, så det sitter i magen på den i alla fall. Så vi får se om vi kan hitta någonstans att komma över. Eller om man ska våga släppa in Rappo. Släppa den här. Den är ju ensam. Nu i alla fall, den var inte där från början, men nu är den ensam. Så ja, vi får se lite. Överväga lite får vi se. Ja, lite mage. Ja, vi tog oss in här i lärkhägnet och har gått upp här nu, så vi är där grisarna har gått in. Och här kommer det bli jävligt tätt och bökigt. Men det är bara att köra på. Vi fortsätter spåra med Betty. Nu när vi kom in finns ju ingen anledning att släppa, så vi spårar på med henne. Får vi se
var vi kommer, om grisen har lagt sig in i detta eller om den har gått igenom och ut på något annat ställe. Så ja, vi kör på, så får vi se. Då åker vi. Ja, vi gick ju in. Men vi fick nästan krabb med en gång. Hon bara tog en liten sväng, Betty, och sen tillbaka till staketkanten. Och vi ville liksom vidare eller sådär och gick upp lite, men fick ingen koll på det. Och sen lät vi bara henne gå. Tog oss ner till hängnet igen. Och det är ju inte mer än 20 meter från där grisen har gått in. Där hon gick ner och markerade första gången vid hängkanten och grisen gått ut igen. Så hon hade ju rätt ifrån början. Det är ju som det brukar vara, att det är husse. Så han tror han kan bättre än hunden. Nu är det ju snö, men det ska ju tilläggas, va? Så det är ju enkelt att kunna kontrollera själv. Det var ju bara rent jävla slarv av oss att inte se det med en gång. Så nu ska vi knyckla oss ut igen och fortsätta på utsidan. En gång till. Så det kör vi på. Här är blod på utsidan. Man ser han har krabbat sig igenom. Kanten bort. Risken är att han kan ha sprungit in igen. Konstigt att han liksom har vänt och gått ut igen efter att ha tagit sig in. Så tätt och fint som det är här inne. Ja, visst. Vi förväntade oss nästan en sollega framöver. Jäkligt märkligt. Men så är det. Men näffan, man vet aldrig. Vi får kämpa på. Jo. Ja, kommer vi fram till ett ställe här. Betty började smyga. Och vi har jäkligt mycket blod här vid en gran. Och Rampo är helt galen här nu. Så vi krokar faktiskt lös här nu. Jag tror han har legat här faktiskt. Han är inte så jättestor. Bra gjort av Betty när vi kom nära. Mm. Markerade ju 10 meter innan att det var något på gång. Vad var gjort av henne? Uppmärksam. Du ska få spåra fram till den. Ja, vi släppte ju Rappo. Och han gick iväg med en gång. Vi hörde något skall. Det låter som man håller i den. Inte ett beteende som jag vill ha, men inte så mycket jag kan göra åt det faktiskt. Han gör inte det på friskt. Bra. Men det är bara in och söka av. Ska vi binda Betty kanske? Kom hit, säger jag. Kom hit. Stanna. Ja. Sitt. Stanna. Bra rappkillen. Han går ner. Det diket här antagligen. Jag tror inte han hade varit tåren om den inte hade legat i hålet. Bra Rappo.
Bra gubben. Åh, Betty. Titta. Ja. Det är bra. Det är bra. Ja, det gick bra, Rasmus. Ja, det gick ju fint. Detta. Perfekt. Bra jobb av Betty, får väl ändå säga. Ja, hon har skötat bra. Fantastiskt bra. Spårat bra. Det är ju en unghund och Betty. Hon har nog ranare. Hon blir 2 år här i vår. Så det ska ju börja köra skarpt nu. Och det skötte hon faktiskt bra, måste vi säga. Det var inte så mycket att klaga på det. Nej, väldigt tydlig med sina signaler har varit hela resan. Markerade tydligt att han gått upp och... Nej, jäkligt bra. Jag är nöjd. Det är bra. Skoj! Det var bra. Och det var det i tjej. Jag vet inte, du kan gå ner och kolla utgångsskottet av skytten då. Som satt och vaktade på vallen där. Det ser ut som det har tagit i magen som vi sa. Det konstaterade vi ganska så snabbt med doften där, va? Ja, bra tjej. Ja, det var bra. Ja, det var riktig tjej. Ja. Det var riktig tjej. Där. Jag ska vända på kolven. Jo, här har vi det. Magskott. Vad har vi för sträcka i Rasmus ungefär? Kan titta på spårvägen. Hej. Ska vi ta fågelväg eller? Jaha, du det borde... Det är inte så lätt annars. Ungefärlig spårväg. Kan se. Vi har... Det är 1,1 kilometer. Hopp. Hit. Fågelvägen? Nej. Spårvägen? Mm. Ja. Så då kan vi se knappt 1 kilometer till vi gick upp den lägen då. Ja. Oh. Det var inte mycket mer än 100 meter här. Nej. Men buksmäll. Ingen stor gris. Nej. Ja, det var bra. Perfekt. Skönt. Verkligen. Får ringa skiten så att det är klart. Jo. Ah, du är så redig. Titta vad kul.